Är vi klara? Nej. Nej. Det är lite från den norska satellitradiokanalen Skansat här. Den norska? Den norska. Precis. Därför att, ja, därför att även i Norge är det många som tittar och lyssnar på den svenska melodifestivalen. Hur ligger vi till i Norge, tror du? Ja, det är det jag ska fråga dig om. Hur ligger ni till i Norge? Vad ska ni göra för att få 12:an från Norge om ni vinner? Vad vi ska göra? Ja. Ja, alltså, jag tror att norrmännen gillar oss. De är glada och har humor. De kan se på livet med lite självdistans och ironi. Så jag tror att norrmännen, jag ångrar faktiskt nu, måste jag säga, att inte vi ställer upp i den norska uttagningen. Mm. Det måste jag säga. Men det finns ett år till nästa år. Ja, det finns ett år. Får man köra den här låten i Norge? Inte den här låten, men en annan låt kanske. Hör vi en ballad? Nej, men den har något norskt över sig, låten. Visst fan har den det? Ja. Lade svinge, lade rocken. Alltså det finns en... Ja, men det är något norskt i tempo. Så något poäng för Norge kanske. Ja, så då, och då kan det bli Norge till nästa år kanske. Om du kan ha en bra låt på norsk. Ja, men vi emigrerar gärna till Norge. Min son är halvnorsk. Han får väl norsk pass. Jag kanske får visum då på vägen. Ja, det är nog lika bra. Ja. Jag tackar dig för det, så får du vinka till.